Hej, jag lovade ju att jag skulle göra en video om det där med aktiva verb och beskrivande substantiv som jag pratade om i min video om gestaltning. Aktiva verb och beskrivande substantiv, ja, det bör du använda istället för adjektiv och adverb när du skriver till exempel noveller och romaner eller annan prosa. Vem jag är? Ja, titta in på skrivarsidan.nu eller min blogg poeten.se så kan du där se vad jag håller på med för någonting. Då när jag tog upp gestaltning, ja då tipsade jag dig om att du inte när du gestaltar ska ösa på med adjektiv och adverb. För det är någonting som jag har sett att många av mina kursdeltagare gör. Nu kanske du tycker att det där med grammatik, ja det, men det är så jättetråkigt så att nu vill jag inte titta längre på det här. Men stopp, det tycker jag verkligen att du ska göra. För att grammatik, jag tyckte också det var jättetråkigt tidigare när jag började skriva. Men jag lärde mig efter ett tag när jag hade hållit på, när jag hade gått en skrivarkurs och läst lite skrivhandböcker, att det där med grammatik, det är ju faktiskt verktyg som jag kan använda när jag skriver för att få fram det som jag vill till mina läsare. Vad är nu de där aktiva verben för någonting? Jo, det är någonting som visar en aktiv handling. Till exempel, Eva tvättar hunden. Det är den aktiva verbformen. Den passiva, som du inte bör använda, är hunden tvättas av Eva. Ja, du hör nog varför du ska använda den aktiva. Och du behöver inte heller peta in ett adjektiv som trötta Eva, glada Eva, blonda Eva eller liknande. Innan jag fortsätter med beskrivande substantiv så vill jag passa på och tipsa dig om att du ska prenumerera på den här kanalen. Och gärna också klicka på den där klockan för då kommer du få ett meddelande när min nästa video är ute. Beskrivande substantiv. Om jag säger eller skriver hus, då tror jag nog att vi får rätt olika bilder i huvudet, du och jag. Du kanske tänker på en röd stuga med vita knutar, medan jag kanske ser framför mig ett flerfamiljshus i ett miljonprogram till exempel. Om jag istället skriver stuga eller flerfamiljshus, ja då är chansen större att din och min inre bild överensstämmer med varandra. Eller hur? Ett beskrivande substantiv, det är helt enkelt mer träffsäkert än ett som icke är beskrivande. Det är därför som du överhuvudtaget ska behöva tänka på såna här saker som verb och substantiv och om de är aktiva och beskrivande eller inte. Dessutom så minskar det risken för att du är övertydlig och övertydlighet, det är ingenting som läsare rent generellt tycker om. Ja. Det var allt jag ville för den här videon. Vi ses i nästa!